Hello Queens and Kings of Los Interwebos, Hedlund här från OneMan20Voices.com med ett nytt avsnitt utav Hedlund spelar, och vi är tillbaka i Rollercoaster Tycoon 2 med expansionspaketen Wacky Worlds och Time Twister. Det är ju en nostalgitrip-serie, och innan du hoppar in i det här avsnittet, om du bara snubblat över det på YouTube, så rekommenderar jag starkt att du kolla de tidigare avsnitten i serien innan, så kommer du hänga med mycket, mycket bättre. Du, ingen shoutout idag, utan jag vill istället, som jag har sagt tidigare, lägga fokus på den här insamlingen som mina vänner Marcus och Linda har startat, som pågår fram till jul. Kika på den, det handlar om rädda barnen, och det handlar om att det handlar om allvarliga grejer. Det handlar om att försöka göra en skillnad, trots att det kanske inte är lika på tapeten i tidningarna, så är det ju fortfarande det enda som faktiskt spelar någon jäkla roll överhuvudtaget, och det är hur världen och mänskligheten mår. Och det pågår en flyktingkatastrof, och deras insamling ville hjälpa till lite. Kika i alla fall jättegärna på vad de har skrivit, och jag blir otroligt glad personligen för att du är en sån grym människa. Det är du oavsett, men alltså, om vi kan tillsammans hjälpa till lite grann, det skulle jag gilla. Kika på länken nere i beskrivningen. Om du har följt serien så vet du precis vad det kommer handla om idag. Det kommer handla om en av de roligaste men märkligaste parkerna i det här spelet när det kommer till expansionsvärldarna. Vi hoppar in direkt, för att det handlar om den här. Roaring Twenties, Prison Island. Du kommer förstå vad jag menar snart. The infamous Prison Island, whose population once swelled with bootleggers and racketeers, is now up for sale. You've dedicated to convert it into a top tourist attraction, and money is no object. Your objective: to have 10 different types of roller coasters operating in your park, each with an excitement value of at least 6.00 eller 6,00. Alltså, Alcatraz heter parken. Och om jag bara pausar så ska du få se vad jag menar med. Inte bara det att, alltså, det fina med det, det är att pengar är som sagt inte ett problem. Det är inte ett problem alls. Jag verkar inte ha någon tidsgräns heller. 10 stycken berg- och dalbanor ska jag ha. Och som sagt, pengar är inte ett problem. Det ska väl inte vara några krångligheter, eller hur? Det känns väl helt okej. Här kommer problemet. Det ser väl helt okej ut så här. Ganska tråkig entré, den vill jag gärna fräscha upp. Vad är det här? Nej, det är en scenery, ingenting annat. Det är ingen kiosk eller något. Och ja, det är fängelse här. Och, ja, men vägen går här. Okej, okay, den går in här. Nu ska du få se vad problemet börjar. Kolla vad de här vägarna tar vägen. Hur snyggt det här än är, med båten och bryggan och det. Om du har spelat en... Kolla här. Om du har spelat ett uns utav Rollercoaster Tycoon eller följt min serie tidigare, så ser du ju, det här är ju en dödsfälla. Det här kommer ju få den här parken att skrika. För så fort det kommer en Jeppe och går ut här och går vilse. Han kommer gå vilse omedelbart. Det kommer gå så fort. Och sen så bara, jaha, går ut här kanske och hamnar här ute. Och då bara, people are complaining, they can't find the way in your park. Det här är katastrof om jag inte gör någonting omedelbart. Så jag tänker så här. Börja med att skära av vägarna så att jag har kontroll på var de tar vägen någonstans. Men sen måste det här rivas på något sätt. Alternativt lämnar jag det och så kan ingen gå dit. Men den här kan få vara kvar i så fall, bryggan. Men det här kan inte vara kvar alls. Det är galet. Jag måste göra någonting. Frågan är om jag bygger min första åkattraktion så det finns någonting i parken till att börja med. Jag tror vi gör så. Så där sätter igång. Som vanligt måste jag ju fråga, hur mår du? Läget? Vad händer? Vad händer, min vän? Hoppas allting är bra, att den här sensommaren, hösten liksom har kommit igång, och att det kanske är skol, det är ett typiskt svenskt ord, eller hur? Skol, det kanske är skola, jobb, oavsett vad det är. Det här, de kommer ju gå vilse redan här, det här är ju en
a catastrophe waiting to happen. Jag önskar att det fanns ett... Finns det ett smidigare sätt? Kan man göra så här? Nej, det kunde man inte. Tyvärr. Man kan göra så här i och för sig. Ja, men oavsett om det är jobb eller skola eller vad det är för någonting. Hur är det? Har du kommit igång? Känns du på banan med allting? Det borde det väl vara vid det här laget. Om du inte hade en sen semester, det vill säga. Då har du kanske precis kommit in i svepet igen. Då förstår jag verkligen om det är så här, det är lite segt just nu. Jag har ju jobbat nästan hela sommaren, så att jag är verkligen inne i det. Och nu har höstens alla grejer kickat igång för min del med röstjobb och dubbning. Jag har sagt det förut, men jag tror jag är rollsatt i 9 olika serier. Ja, det är nog 9 olika serier samtidigt. Hos en av dubbningsstudiorna jag jobbar med. Så att jag har att göra. Men idag var det lite lugnare. Eller lyckades ju planera in lite grann. Eller lyckades planera in så att jag kunde ha videodag idag, som jag så fint kallar inspelningsdag. Titta, det kom en gäst som kommer ju gå omedelbart, för det inte finns någonting i den här parken. Det här måste vi ändra på. Men allting verkar vara igång. Hoppas det i alla fall det. Då ska vi se. Ska vi ge dem här någonting att göra, eller? Eller ska de bara gå i en ring och tycka att livet är ganska trist? Det känns ju som en sämsta idé någonsin när det kommer till en nöjespark, eller hur? Vi måste ju sätta igång någonting så vi får in lite kosing, även om det inte spelar någon roll. Men i alla fall håller folk glada. Vad finns det att välja på? Tåg! Tåg ska vi ha så småningom, det lovar jag. Ja, men här, oh, jäklar vad åkturer det fanns! Oj, den här såg ju lite spännande ut. Oj, vad stor den var. Okej, ja, den placerar jag här. Jag måste ju också tänka på att jag vill ha utrymme för karusellerna. Eller vad säger jag? Berg- och dalbanorna, såklart. Det är ju ett måste. Så. Som du säkert hör så är jag lite så här. Jag repar mig fortfarande från den här envisa förkylningen. Jag fattar inte. What's the problem? What's the problem? Varför släpper det inte? Jag har fått en sån här nervös... Nervös är den inte, men jag har fått en sån här ryck i ögonlocket. Vilket verkar, eller brukar tyda på stress eller trötthet. Och jag tror att det har med trötthet att göra. För om du tittat på videorna de senaste tiden, så har du hört att det har smält och bankat ganska mycket när jag spelat in. För att vi håller på att renovera taket hemma. Därför, jag sitter inte hemma nu, utan jag är hos min svåger, Guram F. Och hans sambo, Helen. Jag är här hos dem för att kunna sitta i lugn och ro och spela in, för det har inte gått alls hemma. Vilket funkar alldeles utmärkt. Jag klagar absolut inte. Men så. Jag har fått väldigt lite kvalitetssömn senaste tiden. Vilket är... Ja, hela jag står och faller med sömn. Det gör vi väl alla på något sätt. Men det har inte varit bra alls. Så nu känns det skönt att... Oj, där försvann en vägg. Frågan är om jag ska ha kvar det här. Alltså det är nice, men det är... Nej, jag tar bort den här. Den här byggnaden får jag ta bort. Det får jag. Tala med grabbarna på... Ja, den tar bara... Den här den är... Det är, visst, det är häftigt det här. Det här temat, men... Men det finns ju en fängelsebyggnad här. Den får vara kvar. Jag behöver den här ytan. Eftersom pengar inte är ett problem, varför inte göra det snyggt i entrén också? Så. Det är lite i. Det behöver inte vara stampat jordgolv när man kommer hit, eller hur? Så, titta. Nej, så. Här finns det lite yta att bygga på nu. En informationskiosk ska vi ha. Nej, så att jag har fått lite så här, jag är absolut inte stressad utav, men jag har blivit det utav att jag inte får sova ordentligt. Så att det känns inte så bra. Den är igång. En liten bankomat brukar man ha med entrén också. Då blir folk som kan spendera mer cash. Cash. Behöver ingen matställe ännu, va? Toalett kanske. Falla till någon som är nöjdig. Nöjdig. Jag brukar alltid sätta upp de här nödvändigheterna först, så att man vet att men det finns i alla fall i parken, så får man utveckla det sen. Jag vet inte hur tåliga folk är för saker och ting här. Vill man komma till parken och kräkas det första man gör? Här skulle vi kunna ha berg- och dalbanegrejer. Alltså. Nej, vi gör så här istället.
Utgång. Vad säger folk då? Lily T, I want to go on something more thrilling. Okej, okay, det kommer helt enkelt vara en sån här park att en karusell, folk skiter fullständigt i den. Bara, ja, nej, jag ge mig en ordentlig berg- och dalbana. Det är så, okej, okay, that's the game we're gonna play. Vad är det här? Frågetecken. Miscellaneous. Jag känner ju spontant att den här trappen ser skitrist ut. Så. Nu såg den lite roligare ut. Mamma. Så. Jaha, men då kommer de ju gilla förmodligen den här lilla å. Har jag byggt ett lustigt hus? Var byggde jag det? Där borta. Varför det? Jag tar bort det. De kommer inte vilja gå på det i alla fall. Här skulle vi kunna ha lite spacey feeling tycker jag. Så. Det här kommer ju de förmodligen gilla. Så. Så att vi öppnar upp den här. Enterprise. Den får heta Enterprise One. Space Entrance. Spaceman. Så. Och så. Och nu är vi fasen igång. Prima. Har vi någonting? Då har de någonting att åka. Kanske en till då. Typ den där. Ta bort den här vägen. Den är ju bara i vägen. Eller på så här, men den är ju... Det finns inget syfte med den. Så. Du, jag vill passa på att skicka ut en extra hälsning och ett tack till både Katarina och Adrian som kom till min öppna föreläsning på Kungsholmen senast jag föreläste där tillsammans med min kompis Linda Myron. Och en extra specialare blir det faktiskt till Adrian, för jag vet att du kom fram till mig och berätta att Rollercoaster Tycoon-serien, den här serien, är en höjdpunkt för Adrian och brorsan var det va? Jag kommer inte ihåg om det var. Men när de väl såg så brukar de, har de nu senaste gångerna, ja men du vet, lagt sig i soffan, hängt lite och tittat på de här dumheterna. Vilket är helt fantastiskt. Jag blir så glad över att kunna, ja men ge lite underhållning. Att det här, den här dumheten, min njutning utav Rollercoaster Tycoon kan föra syskon samman. Tack så mycket Adrian för att du kom fram och delade den historien. Jag blev jätteglad. Hoppas du och ditt syskon, jag kommer inte ihåg om det var brorsan, förlåt. Men ha en trevlig helg tillsammans nu och få chans att titta på lite Rollercoaster Tycoon igen. Då ska vi se Rotodrop. Jag har ingen aning om det här kommer bli bra. Freefall drop mode. Ja, är det bara freefall? Jaha, ja. Ja, men då så. Då kör vi. 80 meter kommer de falla. Om det är någon som klagar på att den där är för att den inte är tillräckligt kul, då behöver ni inte komma till den här parken mer. Grinig parkägare. Om ni inte tycker om det, då får det vara. Sätt en sån här direkt, för de kommer ju kräka som grisar. Så någon kommer göra det i alla fall. Åh, det ser jättekul ut. Så. Vi sparar kanske. Så att det här, jag vet ju att det här spelet är lite instabilt på grund av sin ålder. Härifrån såg jag ingenting. Okej, okay, då har vi några coola åkturer. Det verkar som att någon tycker om den här. Men det som det här stället handlar om är ju, och de kan inte gå vilse än. Jag måste nog kanske göra någonting åt det här. Alltså det kommer att bli ett problem om jag inte dealar med det. Så. Fan, tar vi vägen där. Det här kommer att bli ett jätteproblem. Vad tar den här vägen? Du ser, det är så mycket. Det är ju det som är nackdelen med den här parken. Okej, okay? Oändligt med pengar. Men det krävs ju lite underhållningsjobb. Alltså.
underhållsjobb kanske. Underhållning är det jag sysslar med. Underhållsjobb. Jag vet inte, vad är den korrekta termen? Underhåll? Underhållning? Underhållning? Apropå underhållning så var jag på musikal häromdagen. Jag är inget jättemusikalfan, det kan jag inte säga. En av de bästa jag vet, om jag skulle välja en, är det Sweeney Todd. Den med, alltså Blu-ray-versionen. Jag har inte sett den på riktigt, men Blu-rayen hade jag ett tag för. Men herregud, nej, det här kommer inte bli bra. Det här kommer inte bli bra. Hur många timmar kommer det här ta? Det här känns som att det är någonting som jag får bita tag i senare. Här saknar jag ju ett, du ser, ett rivningsverktyg. Det här funkar ju inte här. Då blir det en ruta i taget. Det funkar på träd så här. Men inte på väg. Nej, då tänker jag inte sitta med det där nu. Jag får ta kontroll över saker och ting på annat sätt. Jag kanske får hålla mig till det här området helt enkelt. Det kanske är det som är lösningen. Vi får se var det tar vägen. Men jag var och såg musikal. Jag hade fått biljetter utav den otroligt snälla min kompis Annika Herlitz. Du vet Elsa i Frost, du har sett henne på den här YouTube-kanalen förut. Hon är röstskådespelarkollega, hon var Harriet. Hon spelade mot mig och spelade Harriet i Andys dinosaurieäventyr. Som var min första huvudroll som går på SVT-barnkanalen. Jag gick under sommaren. Men hon är med i den föreställningen som jag gick på Jersey Boys på Kinateatern i Stockholm. Och alltså, det vitaminpillret som den föreställningen är. Jag blev grymt imponerad över energin och över vilka röster. Wow, tänk om man kunde sjunga som dem. Så jag kan bara, om du gillar musikaler och vill ha ett vitaminpiller med fantastiska röster, så kika på Jersey Boys i Stockholm, för det var, och sen är Annika med i den också. Hon är fantastisk. Hon har en del där hon sjunger. Hon är ju mest mer i ensemblen, men hon har en del där hon står längst fram och sjunger med huvudrollsinnehaven, om man säger det. Och det är ja, hon she knocks it out of the ballpark. Ta bort den här. Titta. Blir det till här, vet du. Här blir bra. Här blir bra. Så och så tänkte jag. Jag vet inte om den här åkturen är rolig. Den här kanske är skittrist. Men jag kände att jag behövde någonting innan vi sätter igång på riktigt. Nej, men så var jag och såg den. Så att du har säkert sett bild på det på Insta om du följer mig där. Men det som jag skulle komma till var, jag fick gå, i pausen var jag tvungen att gå och pinka. Too much information. Men jag var tvungen att gå och pinka. Och nej, jag kom inte fram här. Dåligt. Mig. Dåligt tänkt. Och jag är, nu kommer jag erkänna det här, men jag är, och det har jag i och för sig inte hymlat med, men ämnet har inte kommit upp tidigare i mina Let's Plays. Jag är känd sittkissare. Alltså, jag har inte fattat dealen alls med att stå upp och pinka. Alltså, det är inte bekvämt. Någonstans. Det är mycket bekvämare, framförallt i dagens smartphone-samhälle, att sätta sig ner och pinka. Alltså, då kan du sitta där med telefonen, spela lite om vad det nu är, Café Nipponica eller Game Dev Story. Alltså, du sätter dig ner. Dessutom så är det ju medicinskt bevisat att det är bättre för prostatan. Okej? Okay? Så att jag är sitt kissare. Men sen då, när man kommer till ett ställe där det är lång kö, så var jag tvungen att gå på pissoar. För första gången, alltså på väldigt länge. Ja, och jag tycker att fenomenet att stå som män i grupp, hållandes penis på rad och pinka, och sen att det inte är något papper där, utan du ska sen skaka av den och stoppa in den i kallingarna igen och tycka att det är fräscht. I don't get it, för jag tycker att det är så jävla ofräscht. Men det som tar priset, jag tillhör inte den här gruppen. Jag vill vara tydlig med det. Men det som tar priset är äldre män som går in, ställer sig vid pissoaren, pinkar och sen går de bara ut och inte tvättar händerna. What the fuck is wrong with you? Du är ju en smittohärd som vandrar omkring och sen går ut och skakar någon i hand. Bara, gud vilken bra föreställning. Ja, jag höll min penis i den här handen. I samma hand innan, det var trevligt. Va?
the fuck. Rise, alltså höj dig lite ovanför neandertalarstadiet. Måste vi ta det till nästa nivå lite grann. Skärp, bli, jag förstår inte. Håller du med mig? Eller? Är det bara jag som är konstig? Nej, det är jag inte. Jag är normal. Jag är normal. Tiger F, håll med mig. Average, lite halv, inte så här riktigt på strålande humör, men kommer att bli gladare när hen kommer in i parken. Du får alltså du ska byta namn. Jag ska byta namn på dig, Tiger. Om det här spelet vill att jag gör det. Ser lite muppigt ut. Adrian. Det är klart du ska vara i parken. För att jag vet att det, ja, jag vet inte vad ditt syskon hette. Amy? Nej, det var en bror, eller hur? Jag tror det. Adrian och bror. Det här är min hyllning till er. Bror har ingen kräktålighet överhuvudtaget. Och se hur länge bror stannar i parken. Nu kommer vi till det viktiga. Berg- och dalbanor. Och de är gratis. Åh, herregud vad det fanns berg- och dalbanor redan. Går du att researcha något? Nej, det gick det inte. Så då är det här berg- och dalbanorna vi har att leka med. God damn it. Det var en del. Det här kommer bli jättekul. Bror har köpt en parkkarta på svenska. Om man vill prova att prata det. Tack gärna. Jaha. Och du, vad är det här för roligt? Jag måste få hit en berg- och dalbana direkt. Den där, ska vi bygga en själva? Ja. Ja, och jäklar. Custom. Jag tänkte så här. Ska vi börja med en som är liksom två stationer bredvid varandra? Och så kan de synka och så bara... Du vet vad jag menar, eller? Yes. Vi börjar där. Gangsta! Den får gå rakt genom taket. I don't give a flying fuck. 36 meter, är det tillräckligt? Bror, det är som double deck carousel. Bror, ja men det är starkt jobbat att veta att jag klarar inte högre hastigheter än så här. Bra, bror. 43 meter. Det borde väl duga. Okej, okay. Så. Jag vet inte vilket håll de ska svänga. Jag är osäker. De kanske ska svänga åt olika håll. Kanske det som är grejen. Så. Och så bara. Och så möts de här. Det kommer bli bra. Kanske. Jag testar mig fram. Jag har ingen aning om vad jag gör. Platt. Upp. Platt. Ner. Nej, jag behöver inte gå rakt heller, va? Nej, aj. Aj, som att det gjorde ont. Jag vet inte vad det är fel på mig. Åh, vad läckert. Åh, vad fint. Run. Så, varför gör jag ljudeffekter som inte tillhör en berg? Idiot. Adrian is on Enterprise One. Nu du, Adrian, nu blir du åka av. Och så bara en liten sån här. Eftersom jag tror att vi har farten uppe. Så. Och så bara vroom, så. Så jag gjorde billjud igen. Vad är det för fel? Jag kan göra en sån här, kan jag göra en stor helix. Jag hade ju en tanke med det här, hade jag inte? Jo, jag glömde ju fotosektionen. Vi måste ju ha en fotosektion där. Nej. Ja. Jag tror det här blir bättre faktiskt. Så. Photo section. Och sen bara... Ja. Det var ett bättre ljud. Och sen... En large helix. Up, tänkte jag. Det kanske inte går. God damn it. Det var ju tråkigt. Vi gör det här så tror de att de åker på vattnet. Åh gud, det är flytande... Jag är en flytande rollercoaster. För de vet inte vad det heter på svenska. Alltså jag säger bara så här. Tack för att du kollar på den här idiotin.
Jag kommer aldrig claima att jag är speciellt normal i huvudet. Det här kommer ju inte bli... Det kommer bli lite tight, tror jag. Speciellt eftersom det ska gå en till berg- och dalbana här. Hur löser vi det här? Jo, så här. Nej, fick inte jag göra så. Tråkigt. Jag vet inte om det här kommer gå, men det vore ju fantastiskt om du gjorde det. Oh, förstår du vem är på väg någonstans? Nej. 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 Ja. Det här kommer nog inte att fungera alls. Vi bygger från andra hållet för att lösa den här pucken, tror jag. Jag tror att det brukar bli bättre. Oj, nej. Så. Jag måste få ner den där lite, tänker jag. För att om du ska komma till berg- och dalbana och kränga sig in här, då behöver den här vara ganska låg. Så där. Möjligen så här. Kanske inte. De här ser ut att kunna join together. Ebony. Vad ser du går? Vad är de någonstans? Det här. Nu är ju... Jaha. Okej, det är lite. Då behöver vi bara en lite större... Bror är som Enterprise. Åh, bror! Är du tokig? Då måste jag ta upp bror här. Du är ju inte... Det här kommer inte gå bra. None. Och gå på Enterprise. Den här kräkstapeln kommer ju flyga i taket. Jag är ledsen, bror. I'm sorry. Är de lika höga då? 4,5. Nej, den här behövs. Så där, kanske. Hur går det för bror? Oh my god, bror. Vad gör du? Vi ser hur den här ser ut. Nashio, hi, bror. Vad i helskotta? Jag kom på en sak. Kan vara bra att ha en mekaniker på plats i alla fall. Ifall att någonting går fel. Åh nej, nu blir bror ledsen. Nu blir blol. Förlåt. En städare också. Ganska många städare var det ser ut som. Bror, vad fan gör du för något? Varför? Why? Varför skulle du utsätta dig? Jag fattar inte. Ja. Kom inte att säga att jag inte varnar det. Kolla, bror. Fuck hell. Förlåt att jag skrattar. Men det gick från så här. Jag vet inte om jag riktigt tycker om det här. Från 0 till 100. Åh gud. Hur mår du, min vän? Hur mår du? Du får inte göra så här mot mig. Vad fan? Nej, men den var inte så där jätterolig. Kaskadkräks. Oh my god, din stackare. I feel very sick. Jo, jag förstår det. Var är du någonstans? Sitter du där inne? Har du inte kommit ur åkturen än? Gud. Oh my lordy. Ja, vad skulle jag göra? Jag tappar bort mig helt. Ja. Bror is on the run. Gå till sjukstugan. Eller sätt dig. Bra, tack. Vi testar den här under tiden. Oh god. Yeah. Oh god. Så, entré. Den blir lite tajt på, men det löser vi vid ett senare tillfälle.
fan ska vi lösa det då? Jo, men vi gör så här. Vi sätter den där. Det är provisoriskt. Och där är utgången. Så. Stackars bror. Jag kan inte släppa det här. Hoppas den här funkar nu och blir någorlunda rolig. Upp, upp, upp and away. Bror, din stackare. Vad är Adrian då? Ska inte du vara här och trösta? Adrian. Skitglad. Gå på typ andra sidan parken. Nej, du är på väg mot bror. Ge honom en klapp på axeln, lite kärlek. Heading for first aid room. Vad bra, gå dit. Men du klarar det. Jag vet att du klarar det. Utan att kräkas på vägen. Nu måste jag hålla koll på den här. Tror att det här är tillräckligt mycket fart? Det vore så jäkla nice. Den kanske duger liksom. Jag skulle tycka det var väldigt roligt. Alltså som första attraktion, två stycken som går bredvid varandra. Och möts här. Ja. Den andra kommer ju gå åt det här hållet naturligtvis. Kanske runda det här med en helix. Upp och sen så tillbaka. Det skulle jag tycka om det blev så. Jag tror att det skulle kunna vara. Men gå till first aid room då, bror. Det är ju bara där borta. Inte så långt. Klarar du det? Nej, ja, i och för sig. Du har lugnat ner dig lite. Åh, stackare. Skrattar åt din olycka. Vad hemska jag är. Nu ska vi se. Hur går det här då? Det gick bra. Och så ner. Och så ner. Bromsar den upp farten lite. Fångar upp G-krafterna i runden. Lugnar ner tempot. Lugnar ner lite backen ner. Och så blir det ganska skarpt här. Men jag tror att det kan funka. Och så är vi tillbaka. Ja, den går runt i alla fall. Så, no results. Men gå då, bror. Bra att du köpte en karta nu, Adrian. Den är inte så stor för den här parken. Så du behöver egentligen ingen karta. Men. Då får den här heta... Vad fan, så kom resultaten in. Oh, jävlar. Ja, men det här blir bra. Om den här hette... Gangsta. Eftersom det är ett gammalt fängelse. Gangsta. Och så får den andra heta Paradise. Och så sätter vi igång och bygger åktur nummer 2. Som då ska gå hand i hand med den här. Build custom design. Där. Så tänker jag att de ska synka liksom. Kommer bli så bra. Bredvid varandra så här. Bror är på first aid room. Vad bra. Får vi se när de börjar bli hungriga. Då sätter jag dit någonting och käkar. Nu behövs det inget. Se, 43. Där börjar det levla ut, va? Så. Och så ner. Ner. Nej. Ner bara. Eller? Nej, så där blev det, va? Ja, nu åkte han karusellen. Men titta, bror är glad igen! Och härligt att se dig glad. Åk den där. Stanna där. Det är mer din liga. Åh, gud. Jag gillar det här spelet. Titta, kolla mötet. Kolla mötet. Du vet, det blir episkt. Tror jag. Blir det nära då? Går de i varandra kanske? Eller hur blir det? Någonting måste jag ha gjort rätt, för det verkar inte som att de krockar. Eller? Jo, oh, där krockar de. Okej. Okay. Men då gör vi den här bara ett snäpp längre. Så, innan den går ner. Vad händer? Och den in i sig själv då? Oj då. Det här var kanske inte så genomtänkt. Vad gör vi? Vi gör så här. Jag hade tänkt om vrida den där. Nej, det kan vi inte göra heller. Kan vi vrida här redan? Göra den lite kortare. Går det? Vad är vi nere på för höjd när vi gör den där då? 25. Vi är ju inte i närheten av den andra. Så då kanske vi kan göra en steg så. Så de möts. Det är ju det jag vill att de gör. Men det här är ju för fan... Den går ju inte ens neråt. Så. Fan. 24. Ja, men titta.
Går de bredvid varandra nu? Jag kan inte avgöra det här. Den här stödet står på under. Den går i där. Och den där går i... Den går ju en ifrån. Eller hur? Fasen, det här isometriska vin blir väldigt svår att avgöra i det här läget. Alltså. Testa den till. Nej, nej, nej. Så, rakt och så vridet. Och sen ner. Nu tror jag. Det här kan bli lite roligt. Det blir lite udda. Boop, och så ner. Här sätter vi on ride photo. Och så bara ner. Nu blir det roligt. Panik! Här får de ju lite speed i alla fall. Så. Jag tar en lite större kurva för att det blev väldigt brant tror jag. Så. Ner. Jag behöver egentligen kanske en uppförsbacke, eller hur? Om jag inte gör på sig helt och hållet. Så. Och sen ner. Broom. Där borta har vi den där. Då ska vi ha kanske en liten loop här va? Åker in. Nej, utåt måste nog bli bättre va? Så. Svänger runt här. Större kurva. Hur går det här då? Åh, det gick bra. Frågan är om jag ska gå uppåt eller neråt med den här helixen då. Helix large up. Det är nog bra. Nej, inte så. Så. Så, och så bara. Titta. Min dröm håller på att förverkligas. Ser du? Ser du? Nej, jag kan inte gå neråt där. Okay. Nej, den är i vägen. Vad är i vägen? Bergdalbanan. Of course. Of course. Of course. Då kan vi göra så här då. Kanske. Den är precis... Vad är den på för höjd? Det är svårt att avgöra här. Den är... Enterprise... Jaha, det är Enterprisen som är i vägen. Okej, okay, men då gör vi så här istället. Ser ingenting nu. Men ja, så titta. Titta, titta, titta. Det här blev inte bra. Men hur blir det med den här kurvan? Det här var lite otydligt tycker jag. Jag behöver... Jaha, okej. Okay. Det blir, alltså jag förstår det här perspektivet. Jag gillar att man kan åka i den här sidleden, men det blir inte tydligt här var, hur det ska gå till. Och här tar parken slut, eller? Oj, det här blir för brant. Det blir alldeles för brant. Kan vi göra någonting annat? Kan vi åka rakt fram med den här och neråt? Den kommer ju ta mycket... Jag vill ju synka dem så att de kommer in på stationen ungefär samtidigt också. Det går ju inte om jag håller på här för länge. Förstår du vad jag menar? Så. Wow, jag blev väldigt aggressiv märker jag i min utveckling av den här Bergdalbanan. Vi gör så här. Och så lite uppåt. Två. Och så svänger vi där. Nu tror jag det är dags att vi gör den här istället. Oh, holy, det blir för tajt alltså. Så vi gör rakt fram då. Nej, fel håll, Christian.
Titta! Nu så! God damn it! Jag trodde det. Nej, det kom fel håll. Där då. Vad går de ihop? Missar de varandra totalt de här? Det gör de. Men nu är vi nära. Nu är vi nära. Då så. Då gör vi så här istället. Så, titta. Plopp. Och sen... alldeles för tidigt. Sen... nu då? God damn it, yes! God damn it. Nu testar vi. Och den här ska man då synchronize with adjacent station, om jag minns det rätt. Om det går ens. Där! Nu testar vi. Bror i sån Tommy Gun Rar. Det tog lång tid med den här enda. Den här enda rollercoastern, hörru. Så fort jag får se om den här fungerar, då avslutar jag dagens rollercoaster let's play. Men vad är åkturen här? Okej, men det kan vi ju faktiskt skippa i tid för dig. Nu så. Men åk! Måste den här synkas också? Är det det som är grejen? Synchronize. Nu testar vi om det funkar. Vi ökar. Chain speeden. Kom igen, synchronize. Nu ska de åka tillsammans, bägge två. Yes! Awesome. Bror has left. Jag vet inte ens om den här funkar ännu. Det är ju lite jobbigt. Nu ser du, Gangsta och Paradise. Gangsta är svart och röd sådär. Och då kan Paradise vara svart. Och röd. Vita vagnar. Röd botten. Ja, det där fixar jag bättre sen. Kom igen nu Gangsta, vad bra. Hur går det på Adrian då? Left Enterprise, hur mår du? Skitglad, fan härligt. Förhoppningsvis så möts de ju här på något sätt i alla fall. Det är ju det enda de har gemensamt i princip. Oj, det blir sån här flange-effekt på ljudet. Han kommer lite före. Åh, vad synd. Ja, men de möts i alla fall någorlunda. Vi får se om den här ens funkar. Men de verkar ju gilla extrema åkturer, folket i den här parken. Så. Den går. Frameraten dippar lite. Vi tittar här. Den går runt den här. Hur mår den nu för tiden, va? Extreme. Så. Och sen runt. Det här ser ju faktiskt bra ut. Det här ser ju awesome ut. Jag behåller dem. Oavsett behåller jag de här två. Gangsta och Paradise. Vad ska de vara i för färgschema då? Om de båda är svarta. Svart. Rött. Och vita stolpar. Eller ska vi göra någon skillnad på dem? Spårmässigt. Ja, vi byter plats på de här två då. Den kommer vara röd och svart. Det blir väldigt mycket rött och svart. Även om jag gillar det. Det är mina färger, One My Tone Voices. Så kan ta något annat. Nej, jag vill ha mattare lila. Vad finns det? Lila. Det där kan bli bra. Vad blir vagnar eller tågen då? De blir svarta i huvudsak. Svart och vitt. Fångdräkt liksom. Och gult. Och den andra blir
vitt, svart och gult. Ja, vi får se vad det blir. Vi får se vad det tar vägen. Hur mår den här då? Hi, hi, hi. Yes! Yes, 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 yes. Gud vad glad jag blev. Märkte du det? Castle? Nej, nej, nej. Classical? Nej, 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 nej. Abstrakt får det bli. Abstrakt. Och den här också. Abstrakt. Shit, vad roligt att de blev så bra. Okej, det här har potential. Vad är det de ska ha i, förresten, i mål? Vad är det de ska ha över? Excitement value of at least 6 point... Jaha. Vad är det för excitement? Varför blev den där? Space. Jag har inte valt space. Jo, det har jag till. Så. Excitement. 7. Och den hade... 6. Oh, vad bra. Oh, vad bra. Titta, titta. Och de synkar. Ah, gud, vad grymt. Då bygger vi vägar till de här. Nej. Så låter jag normalt. Nej, jag är normal. Va? Det här blir inte bra alls. Det här blir inte alls, alls, alls bra. Vi gör så här istället. Det blir för trångt. Nej, men. Man ska göra så här bara. Låta folk gå en annan väg. Typ så där. För att jag är ett asshole. Jag vill krångla till det för mina kunder. Jag gör så här först. Ta bort den. Så jag kan faktiskt bygga någonting. Så. Och sen så sätter jag tillbaks vägen nu. Så, varsågoda. Hoppas ni är nöjda. Så, det blev lite tajt här. Jag skulle kunna lägga tid på att bygga om. Jag får se om jag gör det sen. Men just nu känns det som inte riktigt prio. Det här kommer ju bli en publikattraktion en masse. Så att jag behöver en ordentlig kölinje. Eller kömöjlighet. Typ sådär. Jag jobbar med små utrymmen alltså. Tight on space. Även fast jag har världens typ största park. Titta. Entré. Boom. Nailed it. Ish. Och så den här kommer då ha en liten. Liten här. Plopp. Och sen behöver vi från andra hållet också. Hur vi nu lyckas med det här. Men, fel knapp. Så. Oj, det här blir kanske inte så bra. Det blir inte alls bra, faktiskt. Det är ett senare projekt. Det var lite tråkigt att jag tog den här, faktiskt, trappan. Det blir väldigt mycket svart och rött igen. Jag kanske ska göra om det. Vad ska jag ha då? Den där, kanske. Ja, why not? Bättre faktiskt. Mycket bättre. Oj, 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 vad hände där? Pum, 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 hörde jag bara. Ja, det blev fel helt enkelt. Så. Titta mina vänner. Det blir en park utav det här också så småningom. Titan Space, men jag tror på det. Jag tror på det. Ska se till att de kommer ur från den här åkturen också. Så. Och härifrån kommer de... Vilken väg då? Vilken väg då? Den här. Titta. Titta, jag är smart. Tror jag. Säger vi. Kanske bättre att ha sån här. Och inte så lång kölinje. Den där. Titta! Titta, titta! Jag tror på sommaren. Nu öppnar vi de här.
Öppen. Paradise. Och Gangsta. Jag vill ha inspektion på de här var tionde minut. Bägge två. För jag vill inte att de pajar. Här är mina kassakor. Titta vad bra. De pajar inte. Säger vi. Mycket mekaniker nu. Så. Och med mycket menar jag alltså lagom betalda. Är alla de här öppna? Ja, det är de. Lagom avlönade, duktiga tjejer och killar som kan laga. Ja, men det här! Vad tror du? Även om det har varit en resa så här långt. Upp och ner, ner och upp. Grisen gal i granens topp. Det rimmar ju inte, slog du mig med. Ja, skitsamma. Och även om det har varit en konstig resa, den här Let's Playen, så tror du på det? Vad kan hända? Vad är nästa berg- och dalbana utav de du såg tidigare? Är det någon som är såhär, den där måste Hedlund ta omedelbums nu? Sätter dit en sån här sur gubbe till och med. Gangsta. Det här var ingen gangsta, det var en liman. Gangsta. Paradise. Här står han. Bängen. Aina. Farbro Blå bara står och väntar. Ska du åka den här eller? Och där står hans polare och bara, nej, det var kanske inte Bängen. Jo, det var Bängen. Och så står en kille med en Tommy Gun bredvid. Det ser episkt. Hur ser de ut då? Kommer de samtidigt? Åker de samtidigt? Vad är alla vagnar? Här är de. Tomma. Den går lite fortare den här ena, men det, vi lever med det. Vi skulle kunna sakta ner den kedjan så att den kommer lite senare. Hur lång tid tar den att åka? Den där tar... Paradise tar... 1 minut och 32... Nej, det är en... Total ride time finns det väl? Där, ride time. 1 minut och 20 sekunder. Och Gangsta är... 1 minut och 15. Så då skulle vi ju... Nej, det är en senare puck. Det är en senare puck. Här har vi det! Vi har börjat en ny park tillsammans. Hur känns den? Vad tänker du? Vad behövs? Ett tåg behövs, eller hur? Vad gör vi åt den här situationen här borta? Bygger vi nästa projekt världens längsta berg- och dalbana runt hela ön? Är det nästa grej? Eller är det tåg? Eller vad är det? Vad gör vi? Kommentera jättegärna nedanför. Tryck på like om du tyckte om videon. Och titta gärna på de andra delarna i den här serien. Så fortsätter jag med nostalgitrippen kring Rollercoaster Tycoon vid tillfälle. Och följ mig jättegärna i sociala media om du vill det. Antingen Instagram, Facebook eller Twitter. One Man 20 Voices heter jag på alla ställena. Tack så mycket för att du kollade. Och tack så mycket Adrian och Bror för att ni testade den här parken. Hoppas ni hoppar på... Vad har ni gjort nu då? Har ni gjort någonting? Vad har ni gjort? Adrian, vad är du på väg? Gå till Gangsta. Det kommer i nästa del av den här serien. Kommer Adrian att åka Gangsta eller Paradise? Det får du se om du följer Hedlund spelar. Tjong!